På Södertälje fotbollsarena så tog Syrianska emot IFK Norrköping 2561 kom för att se den här matchen. Syrianska på en 15:e plats på straffen. Tungt givetvis för Norrköping med en man mindre. Det blir inte bättre av att man slarvar i uppspelsfasen. Dinko Felic får den här bollen och lirar vidare till Alexander Michel som tar god tid på sig, tittar upp på målvakten är och så trycker han in 3-1 målet för Syrianska. Det där var hans första mål den här säsongen. Och Syrianska tar en rättvis seger på Södertälje fotbollsarena och gör också 3 mål på köpet när man klättrar upp i och med den här segern till en 14:e plats. Norrköping, de åker ner till en 10:e plats.